Vi åker imorgon. Du förstår det, va? Varför fick inte du följa med då? Jag var för liten. Ja, det tror jag det. Det ser ut som du skulle komma från Biafra, du med. De är inte i Biafra. Jo, man, drutten. Mest på fester och så. Och inte direkt gifta. Jag har läst att kärlek är vana också. Att man är kär i någon för att man är van vid det. Aldrig. Jag är inte van vid Christer Sandelin. Men jag får en kär av mig då. Så här kommer du också se ut en vacker dag. Du känner? Nej! Åh, oh, fy fan, vilken liten! Vad är det för skit som pågår?